God morgon, jag heter Staffan Hagnell, är forskning- och utvecklingschef på .se. Jag ska moderera den här dagen. Det är tredje gången vi träffas för att prata skolfederation. Och vi har alla de här gångerna spelat in det, så det finns på YouTube. Vi spelar in den här gången också. Det ska ligga på Skolfederations första sida ifall ni vill twittra ut, så kan man följa oss på nätet. Det kommer ligga upplagt också så att man kan följa det i efterhand då. Jag vet inte hur många som var med första gången. Är någon här som var med första gången av en handuppräckning? Jajamensan, många trogna har följt oss hela resan. Det kan vara lite kul att gå tillbaka och titta på de här sakerna. Vad sa vi 2013? Det kändes väldigt visionärt det vi pratade om. Vi sa så här faktiskt. Att på frågan, hur snabbt kommer det här gå? Hur viktigt tror vi att användningen av digitala resurser i skolan kommer vara om 3 år? 3 år, det är inte nu, utan det är nästa år. Ska vi. Då sa vi så här att vi tror att det kommer att vara ett allmänt accepterat komplement till traditionella läromedel. 3 personer. 50-50 med traditionella läromedel, 8. Och vi har ett helt år på oss att nå dit, men vi vet väl också att det har varit större utmaningar än vi kanske stod från början. Samtidigt så börjar väl kännas som att jo, men visst, vi går åt det här hållet. Det är en tillväxt nu på det här som vi inte såg. Det var väldigt visionärt för 2 år sedan, men vi har kommit en bit på vägen. Och vi har en bit kvar helt enkelt. Jag tänkte börja helt kort för er som är nytillkomna och inte har följt oss här, att på 2 minuter bara förklara vad är en identitetsfederation och vad är egentligen skolfederation för någonting. För att det händer att man får lite missuppfattningar om vad saker och ting är här. Och en identitetsfederation, enkelt uttryckt kan man säga så här, att det handlar om att vi vill samla all kontohantering så att man ska logga in på ett ställe. Man ska logga in hos skolhuvudmannen. När det kommer en ny tjänst så ska man inte börja om på ruta 0, utan då är allting klart. Man har loggat in. Den nya tjänsten ska vara lätt att ansluta. Och för att det här ska fungera så ska skolhuvudmannen ha ordning och reda på sina kontouppgifter, sina användaruppgifter. Och vi behöver en standard. Och den standarden heter då SAML, och man skickar intyg till e-tjänsten som intygar att det här är en behörig användare att nå e-tjänsten. Så att rent tekniskt är det här som är skolfederation, att vi etablerar den här arkitekturen, vi ändrar på det hela, vi för att få lite ordning och reda, inloggning lokalt och kontouppgifterna skickas lokalt ifrån till e-tjänsten, så att vi inte behöver börja om från början varje gång vi har någonting, en ny e-tjänst. Och vad är det för något vi vill nå med det här och vad är vinsten med det här? Ja, det beror ju på vem man pratar om. Pratar man om användaren som kanske är mest uppenbara, så är det att man vill ha enkel inloggning, single sign-on då. Att man loggar in en gång och den inloggningen kan användas för flera, nå flera tjänster under dagen. Men det är också viktigt att se att det finns ju andra parter som är berörda av det här. Och ser man på tjänsteleverantörerna så ska jag säga att det var tjänsteleverantörerna som var väldigt pigga på att få igång det hela med skolfederation. Och deras stora vits, om man uttrycker lite brutalt, ja, det är ju att slippa användarna. I alla fall användarhanteringen ska vi säga som användarna ska vara. Men vi ska inte behöva administrera användarna på samma sätt. För att användaradministrationen ska ligga hos skolhuvudmannen. Och vinsten med det här, det är att, med skolfederation då, det är att skolfederation i sig är inte en stor central teknisk inloggning, utan det är en standard. Vilket gör att skolhuvudmannen kan välja olika leverantörer. Vi får en konkurrens, vi får en utveckling på den marknaden. Så att olika leverantörer och olika lösningar kan man ha hos skolhuvudmannen. När det kommer en ny tjänst, är man förberedd för skolfederation, så ska integrationen då vara väsentligt mycket lättare än att man ska dra igång ett nytt integrationsprojekt varje gång man gör det här. Och få lite ordning och reda på sina uppgifter. Att ha dem på ett ställe har ju då varit en stor målsättning för skolhuvudmannen. Så att det är det som är meningen med våra skolfederationen då. Och tittar man på historien bakom skolfederationen så kommer den ju någonstans ifrån. Den kommer inte ur tomma intet, utan bakgrunden från vår horisont, det kan man säga, det är den akademiska federationen SVAMID som vi kommer föra mer om här idag. Det är de som är den tekniska förebilden, och de drog igång för väldigt länge sedan då, 2007. Och innan dem så fanns det andra också, men det kommer Roland att berätta lite mer om senare då.
Sen så knoppades skolfederation av från ett projekt som SIS bedrev. Och det var december 2011 vi började prata om det här. SIS bad oss då helt enkelt att kan ni göra något åt det här. Och vi, IIS, vi är en stiftelse. Vi ska utveckla internet. Vi ska använda överskottet från domänansverksamheten till att återinvestera i internet. Så det har passat oss väldigt bra att göra. Jag kan garantera att det inte har varit en lysande affär så långt. Men det blir det säkert en vacker dag. Vi började 2012 och hela det året gick åt att just diskutera koncept kring skolfederation. Vem har vilket ansvar och så vidare. 2013 var de första pionjärerna igång. Och det får man väl säga att det var väl tekniska pionjärer som hade en hel del utmaningar att lösa. Så att stor eloge till dem att de orkade dra igång det hela. 2014 så började man väl faktiskt se praktisk användning också ute på någon skola. Och det jag upplever i år, om man nu ska sätta någon etikett på det här året så långt, det är väl att jag ser faktiskt en bredare utrullning. Att man börjar se flera skolor som har en praktisk användning av det här. Så någonting händer nu. Vi har en kraftig tillväxt i skolfederation. När SIS då knoppade av det hela så gav de väl också ett tydligt uppdrag. Och uppdraget för skolfederation, det är inte att göra allt som behövs, utan det är just att underlätta användning av digitala tjänster i utbildningen. Och det gör vi då genom att göra dem enkelt tillgängliga för elever och personal. Men det var också ett medskick till som kom från SIS, och det är att värna om den personliga integriteten. Det är faktiskt ett syfte med hela det här, att man ska inte skicka sådana uppgifter som inte behövs, utan man ska med hjälp av det här då också kunna selektera lite tydligare och inte sprida onödiga personuppgifter. Så att hur gör man det här, sen kan man då fråga sig, om det där var lite vad vi vill åstadkomma. Hur gör vi det här? Vad är skolfederation rent praktiskt? Hur jobbar vi? Och det var här jag har fått någon som har blivit lite irriterad på det här. Att går man till hemsidan så står det massa om teknik och sådana saker, men sen så gör ni massa saker. Ja, det är helt enkelt på grund av att det är lite olika saker skolfederation. Dels övergripande så är det en samverkan. Det är väldigt viktigt att vi samverkar och får till det här på ett bra sätt. Sen har vi en tydlig teknisk standard som jag inledde med, att man måste hålla sig till den här tekniska standarden, och det finns profiler och sådana saker kring det. Det finns en liten gemensam infrastruktur som måste underhållas. Sen har vi attribut som är en stor viktig sak, och det är långsiktigt då för att det ska bli ekonomiskt för skolhuvudmännen att underhålla alla uppgifter, att man enas om vad är det för inloggningsuppgifter man ska kunna skicka med, personnamn och andra saker. Och det är ju SIS då som fortsatt håller i den attributstandarden för skolfederation. Sen puttrar hela tiden med lite nya närliggande frågor som Robert kommer att komma tillbaks till, som inte så att säga formaliserade som arbetsområden. Det är inte som så att vi letar med ljus och lykta efter nya arbetsområden, men det dyker hela tiden upp sådana frågor. Vi har tagit fram ett personuppgiftsbeträdesavtal som ligger här för allmän användning om någon är intresserad. Man pratar just om tillitsfrågor. Man pratar om hur man ska populera konton och andra saker. Så att på naturligt sätt så väcker det här samarbetet andra frågor som jag förväntar mig kommer ligga här eller någon annanstans som behöver hanteras. Så, det var den korta introduktionen till vad är skolfederation för någonting på 2 minuter. Om vi ändrar tema och börjar prata om vad ska vi göra idag för någonting. Ja, mina förväntningar på dagen, det är att vi ska gå igenom lite status. Var står vi någonstans? Hur långt har vi kommit? Vi har 7 skolhuvudmän på förmiddagen som kommer berätta lite om deras arbete. Hur det har gått. Och meningen då är naturligtvis att lära av varandras erfarenheter kring det här arbetet. Hoppas att ni knyter nya kontakter, att ni ser att det är andra som jobbar med samma frågor och att ta det tillfället i akt då. Och sen är vi då väldigt intresserade att kunna fånga upp önskemål. Vad är det för någonting egentligen som behöver jobbas vidare med här? Vad är det för något? Finns några frågor som vi ska titta närmare på? En sån fråga som är identifierad, det är ju då app-inloggning. Vad ställer det för krav i framtiden? Jag vet att det finns många diskussioner kring det. Någon som säger att ja, men vi kan på något sätt tunnla in apparna i befintliga samhällsbiljetter, och andra då som säger att långsiktigt så vill vi se nya lösningar för app-inloggning, för native-inloggning där. Så det kommer vi behandla mer idag då, och det kommer också vara frågor om
administration av tjänster. Så agendan idag, ni har fått ut den, den stämmer nästan med den ni har på baksidan av er badge. Vi börjar med att berätta lite status för skolfederation. Fel. Vi börjar med en utblick. Vår keynote börjar berätta med om världen. Vi är inte ensamma, utan skolfederation är en del i ett större sammanhang. Och det större sammanhanget, vad är det på väg någonstans idag? Naturligtvis väldigt intressant. Sen kommer vi till status för hur går det för själva federationsoperatörens arbete. Därefter kommer våra 7 skolhuvudmän att berätta lite om deras erfarenheter. Efter lunch så tittar vi på några specifika ämnen. Administration av konton, utrustningar, elever, som är då en stor fråga. Och erfarenheter kring hur man kan göra det så effektivt som möjligt. Vi kommer in på det här med apphantering, integration av molntjänster och vad vi kan lära av inloggning från Danmark.